Sarafinas mamma. Jag kommer hjälpa Tina med sin tutorial makeup idag. Tina hon visar sin foundation som hon ska lägga till, som jag ser på ansiktet. Det jag ser att hon pudrar lite grann framåt, tillbaka, där nere och upp nere på kinderna och där. Och där det är en, vad heter den igen, den där? Borste? Det borste där som hon har, hon försöker jämna den här pudra. Och där på, hon håller med någonting i ögonbrynen där, ser det. Det ser ut liksom att, där det finns någonting, jag tror det är concealer. Ja, det är concealer det tycker jag. Det är lite vitt och sånt och brunt lite grann. Och det är någonting vitt, jag vet inte vad det heter där. Jag kan tänka mig det samma concealer. Och hon tar borstar fram och tillbaka och jämnar den där bruna färgen, riktigt kaffefärgen, det jag kan tänka mig. Och det ser ut fint verkligen. Det ser ut det klär henne ordentligt. Ja, hon fortsätter att jämna dem där med en liten booster där, jag kan tänka mig. Och hon visar att det är svarta färger där. Och hon fortsätter och fram och tillbaka liksom. Ja, det blir fint, jag tycker det. Ja, nu är det ögonbrynen igen där. Hon gör någonting svart där, eller vad heter det där? Det är eyeliner, jag tror det är som hon gör det. Det ser ut fint faktiskt. Och snabbt nästan, hon har gjort jättefint. Ja, det är eyeliner som nu hon visar såna, vad heter det, låtsashåret som hon ska lägga på ögonen. Lösögonfransar. Vad heter den igen då? Lösögonfransar. Ja, lösögonfransar det tycker jag. Och den är det concealer. Ja, concealer där hon gör under ögonen där. Oj. Där hon har gjort någonting i V eller någonting i näsan och för allt det där. Hon jämnar dem fint, hon pudrar lite fint med fingrarna där. Hon har inte borstat längre. Det ser ut jättefint där. Och där det är butter, jag vet inte, det är någonting vitt där som, någonting vitt där som hon visar, och någonting brown, och hon lägger till någonting bruna där som det kan jämna den här vitt och brunt. Så det kan se fint när hon lägger det, hon ritar på näsan och den ligger rakt i näsan där, så det visar att linjerna på näsan det blir lite smal när man ritar på den där. Jag kan tänka mig. Ja, det ser ut fint, det är lång näsa och fint, det är jämna fint. Ja, det är jättefint det hon håller på. Ja, och nu hon har gjort någonting där hon har försökt ta en borsta igen att jämna den här concealer. Och hon borstar och fram och tillbaka. Det ser ut fint faktiskt. Nu hon har gjort jättefint. Hon ser ut jättefint. Och jag tycker det fungerar. Och den är det blush. Jag vet inte, blush så kan man göra med den där. Men det är liksom att man... det är någon borsta som heter blush egentligen. Sådana saker jag har inte sett. Eller inte använder mig om själv. Och där hon har någonting som heter gold i deposition. Jag tror det är någonting som det heter finishing. Som det gör liksom att hon kan glita lite grann framåt liksom. Det ser jättefint. Ja, jag tror det är någonting att det glänsa. Ja, glänsa i kinderna när hon har det på ögonen. Ja. Och där hon gör en NYX, det är någon penna som man ritar linjerna på läpparna, att de kan vara på bra sätt, liksom ser fint ut med läppstift där. Det är någonting från MAC Setting Spray som man sprayar
Nu Tina, hon är klar och hon ser jättefin frisk ut. Det är jättesnyggt det och se hon Lisa och jättefint. Jag tycker det var imponerande. Vilken fint färg hon har gjort på 0 minuter riktigt. Tack. Det är fint. Tack. Tack för att just du tittade på den här videon. Glöm inte att prenumerera, gilla och kommentera om du vill se fler videos. Ciao!